På SMHI så övervakar vi brandrisken i naturen. Och en av dessa brandrisker är gräsbrandsrisken. Och den här övervakningen den inleds årligen den 1 februari. Och till vår hjälp så har vi beräkningsmodeller. Och det är flera väderparametrar som vi tar hänsyn till här, där vissa dämpar medan andra höjer gräsbrandsrisken. Och exempel på något som dämpar där nederbörd och fukten i marken medan något som höjer är temperatur och vindhastighet. Och gräsbrandsrisken den kan vara stor eller mycket stor här och det är beroende på hur lättantändligt gräset är men också sedan hur lätt en eld har för att sprida sig. Och gräsbrandsrisken är framförallt i samband med det torra fjolårsgräset som på många håll visar sig först när snötäcket drar sig tillbaka. Och den här säsongen för gräsbrand det pågår så länge som vi har nytt gräs för året som växer upp och ersätter det torra fjolårsgräset. När det helt har blivit ersatt så avslutas säsongen. Och den här säsongen den inleds vanligtvis i februari i söder och avslutas sedan i början av sommaren längst i norr. Och det som är viktigt att känna till är att beroende på hur vädret förändrar sig så kan också gräsbrandsrisken förändra sig snabbt från dag till dag. Och är den gräsbrandsrisk utfärdad i ditt område så är det en stor risk för att det här torra fjolårsgräset antänder och sedan sprider sig. Och eldar man då utomhus så ska man iaktta stor försiktighet. Och för mer information om en gräsbrandsrisk är utfärdad i ditt område så kan du besöka varningshemsidan på smhi.se eller appen. Och skulle ett eldningsförbud råda så hittar du den informationen via din kommun eller länsstyrelsen.